tar du det på allvar? Jag vet en del påstår att du är lite gamäng, lite lirare som okej, och tar det med en klackspark mycket. Jag försöker ta det på allvar. Det är svårt det. Ja, ibland kanske. Är det här svårt tycker du att stå och prata med mig i direktsändning? Nej, jag vet inte. Men det är sånt vet du, som du måste vänja dig vid. För att fortsätta framgångarna så får du vänja dig vid det här. Ja. Changqingshu. I mitten av november firade Jan-Ove Waldner 40 år. Och samtidigt gick han in på sitt 4:e decennium som bordtennisspelare i absoluta världsklass. Jag tror det bara 2 eller 3 som jag bjöd in som inte har kunnat kommit idag. Och jag tror det var 2 som var sjuka och en som var lite tveksam då. Så tack så mycket för alla som har kommit. Det är bara att se hur länge han håller på, att han har spelat med så många generationer. Det är ju ingen annan svensk idrottsman som har klarat av i alla fall. Vart rankar du in honom då om du ska jämföra hur stora idrottsmän och kvinnor är i Sverige? Ja, absolut bland de bästa. Kanske den bästa. Folk med bollkänsla är annorlunda, de är lite bohemer. De går sina egna vägnar och de blir bäst till sist. Det är många där över, inte bara kineser som, ja det har ju varit deras, eller är deras nationalsport, och den här killen har gått in och förstört deras nationalsport helt enkelt med att han har vunnit allting nu snart under 15 år. Hurra! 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 Hans liv har varit en ständig resa. Den här gången med destination Shanghai till det som kallats Jan-Ove Waldners sista turnering, VM. För det var så det var tänkt. En mästares sista strid. Klockan är 7 på morgonen. Gio har rest i 18 timmar och är tacksam att uppståndelsen är något mindre än vanligt. Det är april 2005 och en cirkel sluts. Ja, där har vi den. Jag spelar ju 80. Jag tävlar ju här då i Shanghai. Innan jag tränade, då fick jag sticka Takashima, en gammal japansk def. 25 år senare. Det är samma. Nu ska vi se vad för kanaler.
Så säger han. 是不用他做的。 Men du kan lite. Ja, men nu pratar de om att igår så använde TV-sporten skulle göra någon dokumentär. Vi frågar dem varför ska ni göra en dokumentär om någon som redan är slut? Här, nu pratar de om det. Ja, klart. 亮马河大厦2004年1年就节省了13万吨水，这少用的13万吨水也展示出了巨大的节水空间。 Kinesiska truppen 然 kommer 而在 lite 采访中，我们 senare. 也了解到，与亮马河大厦相距 Malina är också en kraftig förkylning, osäker i stad. 和亮马河大厦有着很 Men 大 hans 的差 morsa 异。 säger att det ska vara lugnt. Nu 北 ska 京最早的几家涉外无 här. 星级饭店。 Ring numret om ni vill att Malin ska spela. Jag ringer. 每次东花园一换水，饭店的 Yes. 水量就会明显增加。 Yeah, it's me. 根据使用者的要求呢，就是说喜欢用水应用中水。我们呢， Maybe you should call to my brother. This is Wallner Junior. So you have to call to senior brother. He is the sport chief. I'm only a little player. Okay. Ciao. Bra hugga ner någon så att det blir variation. För då får du, ja, precis. Då vågar jag inte stå där framme. Då måste han både jobba och vara med där framme. Va? Kjell-Åke Wallner är den som har följt Gio genom hela livet. Både som spelare och ledare och hela tiden som storebror. VM är igång och Gio har redan slagit ut en osidad taiwanes och här i andra omgången bollar han bort norrmannen Moldovan i B-hallen. Samma arena som han spelade i vid sitt första Kina-besök 1980. Inledningen av ett bordtennis-VM kan verkligen vara oglamorös. Och oglamoröst var det också när det hela en gång började hemma i en källare i Stockholms södra förorter. Jag hade väl spelat lite grann hemma nere i någon kulvert vi hade där i Bredning, så vi har prövat på lite med pappa. Kom vi till Spårvägens hall, då är det en elitklubb, finns bara 4 bord. Så att brorsan han ska ju egentligen inte få spela där, utan han ska väl få vara maskot och tycker de, för han var för liten. Men vi provspelade lite och sen var det okej då, även för hans del att få vara med. Jag var ganska snäll mot brorsan. För han gav mig alltid chansen att vinna, även om jag fick stryk mot honom på träning så här ibland. Och så jag såg upp till honom mycket då. Och gör det fortfarande. Så det var... Är det första tidningsbilden? Första tidningsbilden i Kårboda, om jag inte minns fel. Det var Kårboda och Johan Messa var min ledare där. Så där ser man redan att fåran är en av mina styrkor. Va? Bra genomgång i slaget. Kjelle ville inte åka med till träningshallen för han var så kort. Håret var så okammat. Men jag kammade till den, då gick det bra. Ja, sa Kjelle, som han vore lite längre. Var du orolig någon gång som Ja, det var jag. Ja, då, jag skulle söka först, men Åke sa ifrån. Han började fundera när han skulle börja skolan och såg ut som en liten 4-åring. Han sa, ska han börja? Ja, han började väl växa när han var 15 kanske, jag tänker mig. Jan-Ove Waldner, 15 år, spelar för Spårvägen i Stockholm. Kanske är han vår nästa storstjärna i pingis. För ett halvår sedan fick han som första utlänning träna i Kina. Och det verkar som han redan nu, vid 15 års ålder, inte är rädd för att möta någon spelare i världen. Vad lärde du dig egentligen i Kina när du var där och tränade i våras? Servar och servreturer mest. Och så snabbheten vid bordet. Snabbhet vid bordet. Men du fixar inte den kantbollen där, va? Nej. Om du skulle möta en kines nu, idag, har du chans att klara hans servar? Ja, bättre nu än före jag var i Kina. De har ju sett servarna nu. Jag vet när du var liten grabb, jag såg ju dig för 4-5 år sedan på tävlingar, så när du hade förlorat så blev du väldigt ledsen ibland och gick upp på läktaren och grinade en stund. Alltså. Om du förlorar här i Sock då, hur skulle du ta en sån förlust? Nej, det spelar inte så stor roll. Nej. Jag blir arg så jag. Med 125 på ryggen ser vi 15-årigen Jan-Ove Waldner från Stockholms Spårvägar, som har överraskat i Sock även idag. Ja, serverturerna hade han koll på, men det räckte inte till mot nordkoreanen Jong-Ho i kvartsfinalen. Men Wallner hade på allvar presenterat sig för pingisvärlden. Du är väldigt kort till växten. Kan det ha betydelse, tror du, att
att du har lärt dig röra dig genom att du är kortväxt? Kanske. Ja, därför att när jag möter dig så tänker jag så här att det är fantastiskt vad du står rätt på bollarna. Det är nästan det otäckaste med det, att du står rätt nästan hela tiden. Tänker du på sånt när du spelar eller bara lirar du på? Nej, försöker vi komma rätt hela tiden liksom. Vid EM i Budapest 1,5 år senare kom det stora genombrottet. Den relativt okände Gio hade övertygat mer och mer under turneringen och nu var 16-åringen den yngste någonsin att nå en EM-final. På andra sidan nätet i finalen stod bästa kompisen Mikael Appelgren. Och Wallner fortsatte lika respektlöst i finalen mot den 5 år äldre Äpplet. En sån boll av Wallner. Gio vann de 2 första seten och mycket tack vare sin serv hade han greppet om matchen. Vändningen blev en tvivelaktig kantboll när Gio ledde 13-12 i tredje. En diskutabel kantboll, jag vet inte hur de kommer att döma den. Det är dömt 13 lika, att den var rätt. De pratar lite grann om den. Ja, Gio sa att du kan få den där. Ja, jag vet väl lite om att det var någon tveksamhet. Jag tror både Äpple och jag var ganska överens om att den var fel då. Men Äpple var i och för sig några år äldre så det kändes som att han kanske hade lite större majoritet på den bollen då. Men han spände ögonen i det. Ja, precis. Jag blev lite rädd. Efter kantbollen kom Appelgren in i matchen. Han vann de 2 kommande seten och tog ledningen i 5:e. Och Wallner började tappa humöret som så många gånger när han var yngre. 1-0 för Appelgren. Där visade det lilla lugna Wallner lite temperament. Kastade ifrån sin racket. Det var inte riktigt vackert gjort. Han fick en varning en gång. Han sparkade ju foten i bordet och det gick liksom en kon så här. Där fastnade han med foten så han stod på ett ben i all. Ledaren och jag skrattade och vände oss bort då. Men, och då blev han uppskriven. Då sa nu mamma ledsen, så du har fått en varning. Mamma var inte ledsen, sa han, för det var bara en tillsägelse. Ja, så du får lova mig, så det här får inte upprepas, inte en gång till. Det kan jag inte lova. I avgörande set ryckte Appelgren ifrån direkt. Han ledde 16-9 som blev 18-12 innan upphämtningen började. Wallner kom så nära som 1 poäng, men inte närmare. Oj, vilken boll och vilken avslutande forehandsmocka. Appelgren går fram till 2019 och matchboll, och för första gången i matchen så går Äpplet på offensiven. Och Äpplet vinner med 21-19 i 5:e och avgörande set. 2 gamla klubbkamrater från Stockholms spårvägar kramar om varandra. Jag tror att den här förlusten kanske var bra för Jan ändå. För det kanske hade kommit för tidigt, vet du. Hur menar du då? Ja, hade han vunnit där då, det kanske blivit en fruktansvärd uppmärksamhet vid 16 års ålder. Han var ju inte riktigt utvecklad ändå i bordtennis, han hade ju mycket kvar. Jag tror det är viktigt att lära sig och kunna få stryk. Alltså så när man är ung. Det är nog bra att lära sig att få stryk. För det ska inte gå så lätt liksom. Man kommer upp som 17-18-åring och bara vinner EM, VM och OS. Så snabbt ska det inte gå. Vad jag kommer ihåg är att Jan hade ett idolkort på mig hemma efter slagan där. Att han hade satt en nål i ögat på det idolkortet. Det var ganska roligt faktiskt. Någon sorts voodoo-grej där, jag vet inte. Silver, Jan-Ove Wallner, Federstad, Sverige. Det dröjde 14 år innan Gio fick kliva upp överst på prispallen i ett EM. Återigen stod en svensk för motståndet, Jörgen Persson. Persson var i stor form. Han hade gått obesegrad genom lagspelet och dessutom tidigare vunnit dubben tillsammans med Gio, men här i finalen så var han chanslös. Och i och med den efterlängtade EM-titeln så var Wallners medaljsamling i mästerskapssammanhang komplett. Om vi går på gatan och frågar någon i Sverige så är det, alla vet ju inte vem Gio är idag, men frågar man här, du kan fråga vem som helst så vet vem Gio är idag. Plus att det är inte bara att han är
känd utan han har ju gott rykte också. Han har liksom gjort mycket gott för Kina. Han har hjälpt till vid OS. Så han är ju, det är liksom en poppis kille här borta. Och har liksom en image av sig att vara liksom en renhårig bra grabb. Så att det, han har bättre rykte i Kina än i Sverige? Ja, jag tror han är mycket större här än vad han är i Sverige. Christer Blomqvist vet vad han pratar om. Han har jobbat i över 15 år i Kina. Just nu håller han på att starta en juicefabrik i Zhangjiagang, en mindre stad med bara dryga 1 miljonen invånare på Yangtze-flodens södra bank. Pådraget är stort, som om det vore ett statsbesök. Och det är så Gio behandlas och bemöts som en statsman, en pingeskung utan kostym. What's your feeling about come to this area? Zhangjiagang or big area is called Suzhou. Yeah, I mean it's nice to come here. It's the first time I've been here, and everything looks very fine. So I think I will have a good time. Och Christer Blomqvist är nervös. Det är en viktig dag. Affärer i Kina handlar om att ligga bra till hos traktens mäktiga män. Och idag har till och med självaste borgmästaren Mr. Pang där låtit avbryta sin semester för att möta Wallner. Idag träffar vi folk från lokala regeringen, borgmästaren, och det är de som ser till att grejerna funkar. Funkar det bra med dem och vi bygger en bra relation med dem, då kommer det här gå som smort. Det hade inte funkat lika bra utan Gio? Nej, det tror jag inte. Gio är en fantastiskt dörröppnare för projektet. Han är viktig för oss. Wallners engagemang kräver inga stordåd direkt. I utbyte får han ett delägarskap i juicefabriken och del i framtida intäkter. Det blir en synnerligen segdragen tillställning som följs av det nog så viktiga signerandet. Jag skriver på klubben här också. Och sen, den minst lika viktiga presentutdelningen. Wallner har signerat racketar till de flesta. This is also racket designed by Mr. Wallner. Alltså. Men till Mr. Pang så har han en specialvariant. Ett rack som ska limmas av mästaren själv. Gör det nu, kan du inte göra det? Ja, gör det nu. Jag tror det är en bra show alltså. Mm. We do it now. Okay. You can have a look. Ja, Pang blir till sig av glädje. Men det går inget vidare. Limmet visar sig vara riktigt dåligt och borgmästare Pang börjar bli otålig. Det här är bra, Tom. Fortsätt skit i samma, eller om du sitter eller inte. Det fastnar inte alls. Gör inte det? Nej. Kör nu alla står här. Ja, det kommer inte fastna. Gör inte det? Nej, det finns inte en chans. Det bara glider inte. Det är inte så noga, ni skär bara runt. Showen ser ut att rinna direktör Blomqvist ur händerna. Och Pang verkar plötsligt upprörd. Och mitt i alltihop så stormar kökspersonalen in och kräver autografer. Men till slut kommer en liten sax på plats och det blir räddningen. Håll upp det inför pressen också. Okej. No. Okej. Thank you. Det hela går vägen, Pang är nöjd och direktör Blomqvist kan till slut andas ut. Jag är nöjd, jag är jättenöjd med det som varit. Våra värdar är lyckliga och det är liksom huvudsaken. Kommentarerna efteråt från han som var chef för Development Zone här. Han kom fram och sa att inga problem i framtiden. Är det problem så ring bara mig direkt. Så det är liksom, det är så det funkar här borta. Det är 19-15 och Sverige 2 bollar. 2 futtiga poäng ifrån att vinna VM-titel i lag i bordtennis. Det är matchboll. Det är matchbollar till ett antal av 5.
Persson, Mikael Appelgren, Jan-Ove Waldner och Sverige har rivit den kinesiska muren totalt. Det var enormt stort då, för vi hade försökt 3 finaler och fått 1-15 i de finalerna mot Kina innan. Äpple hade slagit Saike en gång i Tokyo, tror jag, sen hade vi blivit nollade 2 gånger. Och jag menar, slå Kina med 5-0 i en VM-final. Jag vet inte vad man skulle kunna jämföra med. Det är väl som att Sverige slår ryssarna när de har som bästa hockey med 7-0 eller någonting. Eller Sverige slår Brasilien i fotboll i en VM-final. Så det är väl något sånt liknande då. Mikael Appelgren avgjorde och Sverige hade krossat det Kina som fram tills nu dominerat pingisen totalt. Lag-VM-segern i Dortmund var Sveriges första sedan 1973 och från och med nu var lilla Sverige en stormakt i pingis. En kaxig stormakt. Grattis till bragden, Svenska fotbollsförbundet och fotbollslandslaget Lennart Johansson, Lars Ackel Lagerell, Olle Nordin. Vem vinner VM i singel? Ja, det vågar jag inte tippa direkt. Men jag tror det blir någon svensk, för alla är i toppform. Du vågar stå och lova detta idag, alltså dagen efter, att någon svensk vinner VM i singel? Ja, det vågar jag lova. Persson visste inte hur rätt han skulle få. Precis som 1982 möttes återigen 2 svenskar i en stor final. Han var på väg och tappade då. Och precis som då vann Waldner de 2 första seten, men återigen ändrade matchen karaktär. Persson utjämnade till 2 lika i set. Gio tog ut sig. Och den till synes lugne Waldner pendlade under ytan mellan hopp och förtvivlan. Speciellt när du möter svenskar är det alltid jäkligt ovisst. För vi har mött så mycket på träning. Vi vinner varannan gång mot både Äpple och Jörgen, slår varandra runt om hela tiden. Var det liksom, jag kunde vara i bra form och få stryka Jörgen. Jag kunde vara i dålig form och slå. Alltså, man visste aldrig. Det var som att dra en lotta, så tyckte jag. En sorg kvar. 2 bollar kvar. Oj, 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 vilken fåra. Och Jan-Ove Waldner har 10 stycken matchbollar. Det gick inte i New Delhi 87, men i Westfalenhall i Dortmund 89 kan det gå. 10-20, Jörgen. Och där äntligen blev världens bästa pingislirare, också världsmästare. 2 år senare spelade Jan-Ove Waldner sin 3:e raka VM-final. Återigen mot Jörgen Persson, men den här gången var rollerna ombytta. Nu var det Persson som var den vassare och vann sitt första VM-guld. Men silver till Waldner och 2 nya medaljer till bordtennisvärldens redan nu verkliga veteranpar som 14 år senare hittade ett nytt silver att fira. Vi går lite bara. Ja, vi går in och... Jag har hållit ihop i landslaget sedan 79 och det är väl lite speciellt. Sen första mästerskapet i Rom, så det är ju faktiskt 26 år. Så det är ju nästan som ett gift par. Ja, det är ju faktiskt silver om man ska räkna så ju. När det gäller om vi hade varit gifta så. Och tiden har slitit, inte på förhållandet lika mycket som på kroppen. Tränar han för dåligt, Gio? Nej, jag tränar inte pingisen. Jag tror han skulle tjäna på att köra lite mer fys. Alltså. Då tror jag han skulle definitivt kunna ha mindre ont i kroppen i alla fall. Au, alla. Ja, jag har ont. Hur ont har du då? Jag har ont överallt. Om jag berättar då, vilka krämpor har du? Ja, det är inte så jävla mycket. Jag är lite gömska. Jag rättar till. När är det som jävligast i kroppen? Nej, det är morgnarna. Och så dagen efter. Massage och ett starkt linementstift krävs nu mer för att kroppen ska orka. Ljumskarna försvunnit. Ja, just det, men det är skott bort antagligen. Ena. Hur känns det där på ryggen? Nej, ingenting. Ja, har jag det i mitten också? Han har solat det taskigt, så det är så. Åh, jävlar! Lite taskigt. Ja, för jag kände att det kliade lite före jag gick in till match. Men sen när man är van vid det här stiftet, man kan knappt sova utan det.
EM i danska Århus blev ingen succé för Wallner som försvann i åttondelen mot greken Krianga, som i sin tur senare slogs ut av blivande mästaren Samsonov. Samme Samsonov väntade en avslappnad men påpassad Wallner en dryg månad senare i tredje omgången av VM i Shanghai. Men det var få som fick komma riktigt så här nära Laua, som han kallas av fansen. Thank you. Oh, it's like we're planning. Thank you, thank you. Okay. Thank you. What do you know about Wallner? I just know he's still single now. So you're interested in him? Yeah. You are? Yeah. Have you planned what you're going to say to him if you meet him? Yeah, I would say, let me follow you. I want, sometimes I just want to be his girl. Yeah. I would say, I love you. Yeah. Lukta på kinesen och prata. Nej. Allvarligt. Jag kan väl. Får se. Luktar det bra? Får se. Det är ju sån här, det är för fan aceton där. Åh, Jögge. Lukta på kinesisk och prata. Konstigt de kan luppa. De kör gamla lim. De vet att de kan köra det här. Ska vi börja med... Jag lägger mig och stretchar lite ett tag. Ska vi börja med framsida lår eller? Den här tar faktiskt bra. You got a nickname on him in China. You just don't call him... Yeah, tell me. Laua. Yeah? Yeah. Which means? Old Waldner. Europamästaren Samsonov vann enkelt första set. Men här i andra så tände Waldner till och bitvis påminde Laua om just den gamle Waldner. Gio vann de spektakulära bollarna, men det var vitryssen som vann de flesta. Och ju längre matchen gick, desto mer uppenbart blev det att Wallner inte hängde med längre. Time out. Det är rätt som du gör här. Ligger på hans serv. Helt rätt. Försöka som sagt, plåga honom mycket i mitten. Tror jag. Det tror jag är rätt medicin. Och som sagt, tuff på första. Ja, kom igen Janne. Men poängen rinner iväg. Det evigt gröna trädet som stått stolt och starkt medan kinesiska generationer blommat och vissnat hade fallit. Magin var borta. Samsonov vann enkelt med 4-0. Men Laua, som han kallas av fansen, lämnade Shanghai University som VMs mest hyllade förlorare. No, not at all. It's only fun when it's some spectators, and if they share for me, it's perfect. Okay. I will not say nothing today or tomorrow. Och på presskonferensen efteråt ville alla höra honom säga att nu var det slut. Men Gio ville inte lämna några besked, inte ens medge att det var något speciellt med just den här matchen. Men kineserna vet att det här är sista gången de har chansen att få se Laua i ett mästerskap. Och alla verkade vilja ta farväl av mästaren. Blir man trängd och grejer, det kan hända vad som helst. Jag har ju fått förut händer i kläm och huvud som åkt in i vägg och sådär. Så. Men de vakterna som gör det är lite läskiga för de bara mosar ner de som är framför. Då kan ju sådana små ungar bara komma i kläm så det är lite jobbigt. Så, man vill ju egentligen skriva till alla barn speciellt och sådana här så det känns ju jobbigt att springa ifrån.
Är det bland det värsta du har varit med om i Kina? Eller? Nej, det var ju ganska lugnt om man säger när vi var på Electrolux en gång på ett varuhus med 10 000 som trängdes och då det har funnits någon som varit mer när det har varit mycket mer folk då. Vladimir Samsonov stod på andra sidan nät också 8 år tidigare i Manchester. Veckan innan hade vitryssen utklassat Gio i lagtävlingen och på vägen fram till VM-finalen hade han slagit 4 kineser. Men väl där fick Samsonov finna sig i att spela statistens roll. World champion Jan-Ove Waldner, Sweden. Waldner gick igenom singelturneringen med 21 vunna set. Han var aldrig ens nära att förlora ett enda. Om du ska placera in 21-0 i pingishistorien genom alla tider, är det bland det största som har hänt? Jag tror nog det största som har hänt. Jag tror inte bland det största. Jag menar, någon i modern tid vunnit 21-0 på ett VM. Direkt på Samsonovs serve. Det är Persson. Bra attack under Gio. Han börjar ju få en sidan. Nu byter han. Ja, vad bra! Vi vände i andra hallen innan. Då kände jag faktiskt att det här måste jag kunna vinna. För jag tyckte, alltså om man jämförde den träffen jag hade med hans träff och jämför Samsonov ser ganska lat ut och sånt på träning då, så kände jag det här måste gå bra. Oj, vilket spel! Backhand! Pang, pang, pang! Han slår till serven och så tittar han bakåt för att få en reaktion. Det här är Jan-Ove Waldner. Det känns rätt skönt att sätta ett sånt S. Det gäller att ta det på rätt sätt då. Det är ofta om man gör någon sån serve eller vinner någon helt otrolig boll under en match att man förlorar 5-6 i rad. Tack vare att man är så nöjd med den grejen då. 7 stycken matchbollar för Jan-Ove Waldner. Det är klart. Det är klart. Gio gjorde som han ville. Precis som när han var liten. Och 21-0 hade han vunnit med tidigare. Det var ju starkt. 97 ja. Ja. Sen var vi och spelade när han var liten. Då kom jag ihåg att han skulle hem och titta på tv. Så han slog ut en liten pojke med 21-0. Visste inte om man skulle skratta. Men domaren och jag tittade på varandra och skrattade. Men det var ju synd om lilla pojken. Men jag tror inte han tog åt sig. Utan det var bråttom. Vad var det på tv han ville hem och se? Ja, det var någon idrott. Någon sport. Hur tror du att kompisarna beskriver dig? Ja, vad ska man säga? Jag tror de beskriver mig att jag håller på att spela mycket på alla grejer och sådär. Och är ganska lugn för det mesta i alla fall. En av Sveriges största idrottare, bordtennisstjärnan Gio Waldner, är spelmissbrukare. Gio Waldner att han är spelmissbrukare. Berättar om sitt spelmissbruk. I mars 2003 slog nyheten ner som en bomb i media. Plötsligt visste alla om det som några få misstänkt en längre tid. Visste du om det innan? Nej, ingenting.
Han har spelat lite, det visste jag väl, men inte alls i den utsträckningen. Ja, han försökte väl kanske hålla färgen lite grann och sådär. Det är väl som alla andra missbruk, om det var alkoholism eller vad det nu kan vara. Liksom. Men jag visste ju om det och sånt där, så att man försökte ju prata om det. Vi åkte till någon terapeut, så jag var med första gången. Men sen efter det har jag ju träffat honom några gånger till själv då. Så att, men första gången kan det vara, tycker jag, det var bra för min del att vara med också. Ångrar du så här i efterhand att du gick ut och snackade om det? Nej, det var inget för mig var det okej då. Kanske hjälpte mig lite också i den situationen också då, och sen var det väl att man hjälpte andra, så det tyckte jag var okej då. Gio Wallner vet inte hur mycket han spelade bort under de 10-15 år han var slav under speldjävulen. Mellan 5 och 7 miljoner gissar han, kanske var det mer. Huvudsakligen hos Svenska Spel, inte sällan på kredit. Han säger att han lagt det bakom sig. Hade du kul när du spelade bort pengarna? Absolut, jättekul hade jag. Tyckte det var kul med spänning och allt sånt här. Och alla som har hållit på att idrotta och med pingis eller idrottare håller ju på att spela enormt mycket folk då gör ju det. Varför är det så? Nej, men man är van vid att leva med den här spänningen, tror jag. Att man gillar de här intressanta, kittlande grejerna då. Det är väl mer det då. Det kanske inte var så kul liksom för spelets grej. Det var mer att hitta spänningen i livet. Rubrikerna om spelmissbruket kom bara ett halvår efter att tidningarna fyllts med fler svarta rubriker om Gio Wallner. Nej, jag ska gå på toaletten och klockan är väl runt 11:30. Jag har varit där en timme. Sen halkar när jag går då och kommer ner och rakt på foten, och så jag lägger all press på foten, och sen känner jag bara att jag kan inte ställa mig upp för det är otroligt ont då. Hur kunde du halka? Man hoppas vara nej, men det var någon blöt fläck och sånt då, så det är väl sånt som kan hända ibland då. De som säger att du har problem med alkohol, vad säger du till dem? Nej, det är nog ganska långt ifrån. För då hade det nog inte gått att hålla på med idrotten och prestera på så hög nivå. Så det tror jag att de får hitta på något annat om mig. Ja. Vad innebär det här för karriären, tror du? Ja, jag läste på text-tv att den var över. Han är en kung! Jan-Ove Waldner! Kung! Ja, han är pingiskung, det är skillnad. Båda kvinnor. Håll, ligg kvar där uppe. Bra, en till. Det tog 6 månader innan han var smärtfri. Satsningen var målmedveten och långsiktig. Målet var OS 2004. Min normala gångstil. Otrolig skillnad. Så få en glass om det här. En satsning som stärktes av allt stöd han fick från vanligt folk. Jag kommer ihåg när jag var runt på gator och så där var mycket folk som hoppas det kommer mer, lycka till. Nästan överallt var det. Det tog en jäkla fart det där runt om i Sverige. Sen var det väl lite med skadan och allt det här som gjorde det, och många som tyckte det var kul om jag kunde lyckas en gång till. Gio Wallner reste till Aten-OS som en föredetting i mångas ögon. SOK hade tagit ut honom på nåder, och på världsrankingen hade han sjunkit till en 20:e plats. Och han imponerade heller inte allt för mycket mot Karakesevic i den första omgången. Och de flesta räknade nog med att världstvåan, kinesen Ma Lin, skulle göra processen kort med den svenska veteranen i den andra omgången. Möter en kines, spelar ingen roll vem det är, så är det alltid något speciellt. Och det har nog blivit en sån känsla. Möter de en svensk så är det samma för kineser, tror jag. På pappret var uppgiften övermäktig. Wallner skulle möta 3 kineser samma dag, först i dubben. Du kan vara hur trött som helst, du vaknar upp liksom 2 på natten och du ska möta en kines 10 minuter senare, så tror du kan ställa om det på den tiden bara för att... Nej, det är någonting speciellt. Liksom. Säger du en kines så blir man jättetaggad direkt. Saken är klar! De har gjort det igen! Ja, Wallner kunde en seger i dubben, och nu väntade alltså världstvåan i singel. Såg ni? Klipp till du då. Och där drar han in den.
really amazing. You know, he can beat 3 top-seeded Chinese players in just one day. Vilka konstslag från Wallner! They know he is a great player, you know, maybe greatest in table tennis history. And in China, you know, they call it the evergreen tree, you know. Forandraget av Wallner. Och där är ingen hemma. Och han gör det! Han gör det! OS hade fram tills nu varit en orgie i svenska medaljmissar. Men nu hade Gio i sitt 5:e OS tänt hoppet om någonting riktigt stort. Precis som han gjorde 12 år tidigare. Barcelona-OS gick mot slutet och Sverige saknade en guldmedalj. Nu stod hoppet till Wallner som visat bättre och bättre form under turneringen. Eller vad sägs om det här? En medaljör är redan klar. Det är bara valören på hans medalj som vi väntar på. Klockan 11 ska han möta fransmannen Gassin. Och kanske kan det idag bli ett olympiskt guld. Ja, få stopp på Staffan inga problem, men få stopp på Gattian, det blir svårare. Wallner hade spelat i stort sett felfritt och bara tappat ett enda set under turneringen på vägen fram till finalen. En final som Gio inledde med 2 nya setvinster. Han stänker in sin backhand. Och jag upprepar, backhandslagen sitter bättre och hårdare än vad de har gjort tidigare i den här turneringen. Jag har ingenting att anmärka på hans forehand heller. Wallner har sin 3:e matchboll. Nu tar vi chansen, Wallner. Så ja! Så ja! Jag tror aldrig varit så bra fysiskt träna som 92, för då kunde jag träna hur mycket som helst och jag blev aldrig trött. Jag kunde köra hur mycket som helst. Så jag körde mycket fysträning, mycket löpning och så mycket som jag lagt ner för att vinna det OS har jag nog aldrig lagt ner under karriären på någonting. Guldet i Barcelona gav bragdguld och följdes upp med silver i Sydney, men 2004 blev det ingen ny medalj. Wallner förlorade de 2 sista matcherna, men vann folkets hjärta. Nej, men det är inte sant. Slår han den forehand utan att titta på bordet? Nej, men det är inte sant. Men jag hade väl hyfsad kontroll på den ändå då. Du har ryggen mot bordet. Ja, precis. Och han spelar Gio. Det här kan han inte förlora. Nej! Vågar du verkligen? Oj, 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 oj! Det är en lidelse. Den är klockren! Den är klar! Hur viktigt var OS, tror du, i Aten för ditt varumärke i Kina? Om jag inte hade spelat bra där och ganska snabbt så kanske mitt namn hade tappat lite, så det tror jag då. Men nu, för jag vet inte, det fanns för kanske folk som inte visste om jag spelade ens, eftersom jag inte varit i toppen på något år där, och de visste väl om fotskadan de flesta i Kina och det här då, så det. Men givetvis var det ju bra att det gick bra, så det gynnas väl en del av det i alla fall. Jag知道这个谁。
老马，这打面球的，对吧？哎，没错，老马。他不是那个打乒乓球的那个是吗？对。跟那个孔令辉呢也是，2007年他俩比赛的决赛的是那个是他吧？啊，得嘞，多好这个老马，长青树，是吧？这不是那谁吗？打乒乓球那个吗？啊，这叫瑞典的。啊，就是打乒乓球，在哪儿开一个饭馆吃饭的。他在北京开一个饭馆嘛，快餐嘛。Restaurangen, ja. Krogen i centrala Peking där Wallner är delägare. En som mycket väl känner till värdet av varumärket Laowa är Chris Lee. Han är JOs affärskompanjon i Kina och i våras upptäckte han att någon försökte profitera på namnet. Some Chinese manufacturer and private person have registered his trademark as Laowa. I checked the Chinese trademark controlling office, national. And when I found this, I was greatly shocked. They have done something very, very bad behind him. Vi åker till Kunming, en högt belägen stad nära gränsen mot Vietnam i södra Kina. Gio har kommit hit tillsammans med sina affärskollegor Peter Nilsson och Chris Lee för att göra det han anses bra på i Kina. Bara vara. Bara vara med och sen göra det bästa av situationen och mycket kineser som gillar att spela pingis så att de får möta mig och äta med mig och umgås. Det är ungefär som en uppvisning kan man ju säga. Man får bjuda på sig själv. Sen är jag ju som alla vet är mitt namn stort i Kina då. Så det är min marknad liksom. Okej, ja. Okej. Nu står vi här. Uppdragsgivare den här gången är den mäktige Mr. Miao som visar sig vara en riktig pingisälskare. Miao said he checked all your file for the table tennis from 1987 to 1997. Okej, ja. 应该说世界冰坛的常客。这能不能翻啊？能翻。You are the evergreen. Okay. Enligt kinesisk affärstradition är vänskap starkare än pengar. Affärerna kan gå dåligt, men vänskapen måste bestå. Och för att göra affärer ihop så måste man bli goda vänner. En process som av tradition påskyndas av god mat och en hel del god dricka. Och om någon höjer glaset så är det botten upp som gäller. Allt annat anses oartigt. 太讲了，我是有意思，又上当了，又上当了。 Och på tal om artighet, sköldpaddan symboliserar både rikedom och hälsa och ska ätas av middagens hedersgäst. Yeah. Taste is good but very, very strong. Vad god. Bra, om du gör det starkt. 辣的吧？
Det där rensar min hals. Strong but slowly, just 他是65，他是77啊。太白酒不能喝了。Ja, precis. Det bara brinner överallt nu. Ja, men det ryker överallt. Det säger att om några timmar kommer det ryka i öronen. Okej, enjoy your golf. Tack, ja. Mr. Miaos planer är minsann inte små. Han ska bygga upp en stad han kallar Butterfly City utanför Kunming. Good. Very good. Projektet är en hälsostad. 6 golfbanor ska byggas och Mr. Miao erbjuder regelbundna hälsokontroller och en sund livsstil för de kineser som har råd, vill säga. Wallner kommer få del i framtida intäkter i utbyte mot att han hjälper till i kontakterna med traktens höga män. Och kvällens möte med de lokala politikerna i grannkommunen Anning är mycket viktigt för Mr. Miao. 瓦尔德内尔先生向到会的各位领导和新闻界的朋友们表示热烈的欢迎和衷心的感谢。 Det här verkar ju vara ett otroligt omfattande och stort projekt. Så att det är klart att få en del i det här projektet, det betyder ju väldigt mycket. I och med att han kommer så kommer alla de betydande personerna i staden. De tycker att det är kul att komma hit och tycker de också att det är kul att vara inblandade i projektet. Och allt verkar gå som smort och Mr. Miao ser potentialen i Gio. 其实呢，作为运动员，他有很高的智商，他是打球的智商。假如我想他从打球的智商转移到商场的智商，应该是一个商业高手。På middagen sen, efter den obligatoriska presentutdelningen, sitter alla strategiskt placerade kring bordet. Det viktigaste är att Annings borgmästare är belåten. Det är mannen i gul skjorta till vänster. Och om stadens mäktigaste man inte var övertygad om projektets förträfflighet före kvällen, så såg han åtminstone ut att vara det vid kvällens sista skål. Skål! Well, it's all där. Skål! Jag make skål där. Va? Well, it's all där. Skål! Skål! Ka? Om du själv skulle fundera över vad tror du att du har som många inte har? Ja, jag vet inte. Bra servar kanske så. Ja. Ganska bra bollbegåvning liksom. Here we go. Ja. Han är ju en otrolig talang. Han har ett väldigt välutvecklat bollsinne och får vi säga ännu mer välutvecklat spelsinne. Han ser väldigt tidigt vad som händer och det tjänar man mycket på i bordtennis. Så det är väl ingen som är i närheten av en spelsinne i varje fall i bordtennisvärlden. Vem har bäst bollsinne? Ja, bäst bollsinne har Gio. Han har lite mer bolltalang. Han kaxigare för det? Han kan vara lite kaxig för det. Han vill gärna visa det i alla fall. Han hinner den! Han hinner den! Hur? Nej, det finns nog en kärlek till bollen där bakom sig. Speciellt oss tre där. Och Jörgen, jag och Äpple, att hållit på mycket och lekt. Det har inte alltid varit blodigt allvar. Vi har haft jättekul också. Så just den här förmågan att kunna under en match lära sig motståndarens slag och
under en träning ta efter någonting som han tycker är intressant. Och det där var han ju överlägsen många andra. Ja, Wallner har inte bara tänkt mer pingis än de flesta, han har också studerat fler spelare än alla andra. Och just där finns förklaringen till den klassiska intervjun från 1980. Jag hade ju mina idoler som spelade. Jag hade Thibaut Klampar och även sådär Goya Hoa som en av de bästa kineserna eller som har funnits. Och sen när jag fick stryk då, så ville jag titta vidare på de andra matcherna. För min match gick ganska snabbt och jag fick stryk av en korean 3-0. Otroligt snabbt, så jag ville kolla på Klampar mot Goya Hoa då. Och då stod ju samtidigt Oldsberg intervjua mig då, och jag stod och tittade på den matchen och så tittade jag på honom och svarade snabbt så här ibland då. För han märkte att inte jag ville stå där. Och det var därför jag var ganska snabb i svaren. Det var ja, nej, vet ej. För att fortsätta framgångarna så får du vänja dig vid det här. Varför tror du vi älskar dig? Det är väl för att jag överraskar ibland och när man minst anar det, och att det är väl lite med åldern också att man kan fortfarande vara kvar i den här åldern. Till Aten skulle du plötsligt inte få åka. Den där Glenn Öst, varför skulle han börja bråka? Din lyskraft kommer du aldrig att tappa. Bara du passar dig för Brolins trappa. Ingen risk att han håller på för länge. Alla säger man ska lägga av på topp. Vilka är som säger det? Det är alla de människor som aldrig har varit på topp säger man ska lägga av på topp. De har aldrig varit med. De har ingen aning om hur det känns att vara där. Gillar man sporten, det var samma med mig också. Om man tycker det är kul fortfarande, då är det svårt att lägga av. Tycker han ska fortsätta nu? Tyska ligan kommer han att spela ett tag till. Han är ju ändå bara 40. Hoppas han kan få undan lite pengar, för det här är det enda han kan. Liksom, så att... Om jag säger att Gio om 5 år från nu har hund, villa, Volvo och fru, vad säger du då? Det tror jag inte, men ja, man vet aldrig. Varför inte? Han spelar nog pingis fortfarande då. Om 10 år när ni firar 50, vad är han för person då? Vad gör han då, tror du? Då har han väl kanske slutat med pingisen och sen så kanske han har hittat någon tjej. Jag trivs med livet som det är och vi får väl se framöver då. Ser du dig som singel om 5 år från nu? Nej, det tror jag inte. Då tror jag det kan ändras lite. För du får ju mer tid nu för andra saker som jag inte hade. Det. Han är nog bortskämd med lite ungkarsliv. Det står i tidningen att mamma vill ha en liten knatte, men jag har inte sett någon. Det skrämmer mig inte så. Alltså morsan skulle bli glad i alla fall. Ska vi följa prisutdelningen också? Den ska du vara med på. Ja, det ska jag. Jag hade glömt bort det. Just det. Då får du en medalj till. Ja, det blir kul. Man får vara nöjd för det. Hur många medaljer har du nu? Ja, det har blivit en hel del på EM. Jag har 10 guld i alla fall. Ja. Det var hemskt vad det ringer. Kan inte du svara där istället? Första Europamästerskap. Det är rätt svårt. Vi drar ner den mikrofonen där. Första EM-guldet var alltså 60. This is Wallner Junior. I'm only a little player. Ciao, ciao.